Välkomna till ytterligare en gästspecial med Samtidigt denna fredag den 15 oktober. Innan jag presenterar gästen vill jag i vanlig ordning förtälja att jag heter Erik Dahlin och är programledare. Med mig har jag Linus Bylund från Sverigedemokraterna. Välkommen! Fredag, skål, tack! Och Dick Eriksson från Samtiden, välkommen! Tackar, tackar! Och välkommen säger vi också unisont till Ludvig Aspling, riksdagsledamot för Sverigedemokraterna. Tack så mycket, tack! Välkommen. Härligt! För de av våra tittare och lyssnare som inte känner till dig sedan innan, vem är du och vad har du gjort innan du kom in i riksdagen? Lång historia kort, så har jag jobbat i riksdagen innan jag blev invald som riksdagsledamot. Jag började jobba 2015. Innan dess har jag pluggat till jurist på Stockholms universitet och innan dess så har jag spenderat ungefär 6-7 år utomlands. Kina och Japan mest. Kan du språken? Ja, det gör jag. Ja, båda? Ja. Jaha, oj, det var imponerande. Ja, och du är från Stockholm, född i Stockholm och uppväxt i Stockholm och så. Jajamän, jag är född i Järfälla. Ja, det låter bra. Jag gillar att ha andra stockholmare med på podden. Det här mobbing mot Dick. Ja, just det, ni är ju tre nu mot den här. Ja. Men, jag vill bara reta upp våra lyssnare som förmodligen till största delen utanför Stockholm. Men... Ja. Jag och Ludvig är ju faktiskt inte födda i Stockholm då. Jag är född i Rinkeby. Ja. Mm, och du är född i Järfälla? Eller? Järfälla, Järfälla kommun. Rinkeby och Stockholms kommun, är det inte det? Nej, det är det. Det är Stockholms kommun, absolut. Det är Stockholms stad, menar jag. Han är ju född i Stockholms stad. Nej, det är du född i Danderyds sjukhus. Ja, just det. Det är Danderyds. Så ni alla är länare då? Eller? Mm. Ja, jag tycker att... Nej, jag är inte länare då. Nej, just det, då är du Stockholms stad. Jag är Stockholms stad, men jag är född i Rinkeby, kom igen. Hur mycket cred är inte det? Ja, jag har tagit mig ur. Men hur kan du vara född där? Det finns inget... Nej, jag är född på Kungsholmen, men jag var skriven, jag har föräldrarna var, ja. Jag kan one-uppa dig där. Jag gick på gymnasiet i Rissne, en tunnelbanestation ifrån Rinkeby. Mm. Och jag kan väl säga att mina barndomsminnen, mina anekdoter från Rinkeby som barn är ju ganska få då, eftersom jag flyttade därifrån när jag var typ 9 månader. Eller jag flyttade inte, det var mina föräldrar som gjorde det. Jag tänkte säga att det var ett väldigt klokt beslut att fatta på år. Ja, absolut. Absolut. Nu ska vi inte trampa Rinkebybor på tårna heller här. Utan vi går raskt till vårt första samtalsämne. I fredagsavsnittet för en vecka sedan så tog vi upp Länsstyrelsens projekt Vidga normen som finansieras med 14 miljoner kronor från EU. Och med cirka 1,4 miljoner från Länsstyrelsen. Jag mejlade dem och kollade upp det faktiskt. 100% skattefinansierat med andra ord. Vidga normen syftar till att personers kompetens oavsett hudfärg ska tas tillvara ungefär. Ludvig, varför sysslar Länsstyrelsen med den här typen av projekt? Vad har de för uppdrag? Just det projektet är relativt nytt. Jag har inte läst in mig på exakt vad det handlar om, så jag kan inte svara på det. Däremot så har jag följt Länsstyrelsens arbete mot diskriminering, rasism och så vidare tidigare. Det här är ju någonting som ofta debatteras i riksdagen. Och i riksdagen så hänvisar statsråden ganska ofta till forskning som är beställd av Länsstyrelsen. Till exempel en undersökning som heter Antisvart, rasism och diskriminering på arbetsmarknaden, rapport 2018:21. Den är utförd av en grupp forskare som jag har för mig är aktiva vid Uppsala universitet. Det här är alltså en del av Länsstyrelsens arbete. Jag skulle gissa på att det här nya projektet då är en del i samma kedja, att det är liksom det samma arbete som pågår nu då. Just det. Men vad, alltså, jag vet inte hur mycket bakgrund du kan och så. Det är inte meningen att du ska stå till svars för det heller. Men alltså, vem kom på att Länsstyrelsen skulle hantera såna här frågor? Alltså, vi har ju diskrimineringsombudsmannen till exempel. Mm. Du vet inte vilka de ligger under. Det kanske är Länsstyrelsen som hanterar det också. Jag är inte så väl bevandrad i det här. Men hur kommer det sig att just Länsstyrelsen har hand om det här? De har ju hand om typ strandskydd och sånt där. Ja, det är en jätteintressant fråga. Alltså, diskrimineringsombudsmannen, det är en myndighet under Arbetsmarknadsdepartementet. Mm. Men varför Länsstyrelsen gör det här, det kan vi bara spekulera om. Därför att varför man engagerar sig i såna här saker
Jag vet inte om man redovisar det med mer än att man tycker att någonting är angeläget bara. Men antagligen så är det därför att man vill plocka godhetspoäng bland sina kompisar och man tycker att det här är intressant. Men också är det ju så att när det gäller projekt som finansieras från den Europeiska unionen så är det väldigt ofta så att man har pengar som söker projekt. Mm. Det vill säga, det finns någonstans en myndighet inom den Europeiska unionen som säger att här kan ni söka pengar för forskning eller vad man nu vill göra mot diskriminering, rasism, bla bla bla. Och då tänker man att ja, vi ansöker. Jag menar, varför inte? Det är ju ändå gratis pengar. Så jag tror att det kan vara mycket så. Alltså att det är pengarna i själv som är själva syftet. Man ansöker därför att det finns möjlighet. Mm. Och vad har du för kommentar rent allmänt då till den här rapporten som heter Antisvart rasism och diskriminering på arbetsmarknaden. Vad har de kommit fram till för resultat för det första? Min kommentar för det första är ju så här. Alltså, orättvisor är ju aldrig bra. Och målet med den här typen av forskning det är ju att blottlägga orättvisor. Så långt är vi överens naturligtvis. Och det här är, tror jag alla kan skriva under på. Om det är så att det förekommer en utbredd diskriminering mot en viss grupp människor, då är det någonting som samhället bör undersöka, se vad det kan bero på, hur vi har hamnat här. Problemet med den här rapporten är att det ser väldigt mycket ut som att man har utgått ifrån en slutsats och sen så har man justerat metoden för att nå den slutsatsen. Mm. Alltså man har börjat bakifrån. Lite som frenologi brukar vara uppbyggt förr i tiden och för övrigt dessutom genusvetenskap. Alltså man har ett resultat man vill komma fram till och sen så ser man till att forska så att det hamnar på den slutsatsen. Mm. De vetenskapsdisciplinerna är jag mindre bevandrad. Jag är inte expert på det, men det är exakt så det fungerar här, tror jag. Det är den bilden som framgår i alla fall. Mm. Att man har börjat med ett resultat och sen så har man anpassat metoden efter det. Till exempel, jag kan bara ta ett kort exempel på hur man jobbar för att komma fram till det här resultatet. Den här undersökningen, det är den som säger att personer som är afrosvenskar och det är då personer som är födda i söder om Sahara eller som har en eller två föräldrar födda söder om Sahara. Vadå, så man är inte afrosvensk om man är egyptier? Nej, det är man inte. Okay. Söder om Sahara. Man är inte heller afrosvensk, och det här är intressant, om man är afroamerikan som flyttar till Sverige. Eller bara en svart snubbe från Frankrike eller vad det kan vara. Nej. Utan man har, kohorten har man valt ut geografiskt. Det är en ganska stor brist, för det innebär ju att vita sydafrikaner är svarta medan en svart snubbe från USA då det blir vit. Eller marokkan eller vad som helst. Ja, eller marokkan eller vad som helst. Så att det är en ganska stor brist. En annan ganska stor brist när man jämför inkomst, för det man har gjort här det är att man tar sikte på hur hög utbildning har en person och hur hög inkomst har de. Och sen har man sett att inkomst och utbildning följer sig åt i en kurva bland befolkningen. Men den kurvan sluttar av bland afrosvenskar. De kommer inte att öka sin inkomst i förhållande till utbildningen i lika hög utsträckning som andra. Och där har du diskrimineringen. Ett problem dock, det är att man inte tar hänsyn till ålder. Man vet ju redan att afrosvenskar är generellt yngre än andra. Och alla vet ju dessutom att man tjänar mycket mindre pengar när man är ung jämfört med när man är gammal. Så datan är alltså inte korrelerad för ålder. Jaha, men det är ju en väsentlig faktor. Ja. Det är en katastrofal brist. Ja. Redan där, alltså om jag skulle ha, om det här var min student, om jag skulle handha det här som ett examensarbete, så skulle jag säga att redan där brister metoden för mycket. Nu får du börja om, du får lösa det här på ett annat sätt, du får ta fram bättre data, du får liksom tänka om här. Men det gör inte länsstyrelsen, utan man drar sina slutsatser ändå. Ja, eftersom det blir som man vill. Ja, exakt. Det är en av en lång rad väldigt allvarliga brister i den här rapporten. Får jag gissa vad en annan brist är? Man har bara mätt utbildning på pappret. Man har inte mätt språkkunskaper eller sånt. Det stämmer. Och jag menar, språkkunskaper måste ju vara liksom det första man tittar på. Att jag kan inte flytta. Om jag är utbildad hjärnkirurg kan inte jag flytta till något land överhuvudtaget där jag, om jag bara behärskar svenska, om jag behärskar det språket väldigt knapphändigt så kommer inte jag få bli hjärnkirurg där, utan jag kommer få köra taxi. Och då kan man säga att oj, här har vi en hjärnkirurg, men han har så här liten inkomst. Och då jämför vi honom med en hjärnkirurg i det landet och säger oj, vilken diskriminering. Exakt. Men det är ju självklart att man kan inte arbeta, man kan inte göra sig en karriär i ett land där man inte hanterar språket fullt ut. Exakt. Du har dels språket, men sen så har du också yrkescertifiering. En hjärnkirurg som kommer från Marocko
kan ju mycket väl vara hjärnkirurg på pappret, men han klarar inte av Socialstyrelsens certifiering i Sverige. Och då kan han inte jobba som kirurg och då blir lönen mycket mindre trots att han har då på pappret de här meriterna. Sen finns det ytterligare ett antal brister som är på samma område. Till exempel så har man inte räknat vilket avgångsår personen har. Om jag har en examen från universitetet i Dhaka eller någonting, civilingenjör, avgångsår 1998, och sen så har jag inte jobbat, och sen kommer jag till Sverige år 2020, och sen så kan jag inte få ett jobb. Beror det då på att min hudfärg, eller beror det på att min utbildning redan 1998 inte höll svenska mått, men den är nu också över 20 år gammal i ett ämne som förändras väldigt snabbt. Ja, och dessutom då, om du tar en motsvarande person i Sverige som också tog sin examen 98 i samma ämne, ja, visst. Så har den personen jobbat i 40 år med det här ämnet eller med det här yrket. Inte 40 år, men rätt många år. Nej, 20 år blir det ju. Men, ja. Ja, du får gå om matematiken i mellanstadiet. Ja, för att bara flika in också där en parameter. Alltså jag tycker att jag som svensk då, man ser det här ur ett nationellt perspektiv, om man skulle göra en undersökning utan att ta in personer som kommer utifrån så att säga, då tycker jag att det är väldigt relevant vilken skola man går på. Jag själv gick på KTH och det är ju självklart att vi på KTH är mycket, mycket bättre än de som går på Chalmers. men lite, det var skämt åsido, det är klart att det finns skillnader mellan universitet, högskolor och faktiskt inom utbildningar. Jag började på maskin, sen lyckades byta till data och sen gick jag en inriktning på teknisk fysik. Så jag har liksom de tre utbildningarna att jämföra med. Och nivån på teknisk fysik var ju liksom, det var en helt annan nivå än på maskin. Så man kan liksom inte jämföra att ta en civilingenjörsexamen från KTH Light, som jag brukar säga om lantmäteri då, och jämför det med teknisk fysik. Och sen så, ja men de här på teknisk fysik, de har mycket högre lön efter 10 år. Ja, såklart, för de är jävligt mycket smartare liksom. Ja, visst. Sen ursäkta, jag vill inte trampa lantmäterister på tårna här, men alltså det är ju skillnader. Och har man gjort den distinktionen också, att man har tittat på betyg, till exempel om man en person som har 5,0 i betyg, det är ganska naturligt att den har högre lön efter 10 år än en som har... Du är så gammal som tror att man kan säga 5,0. Har man inte den? Nu är det tillbaka, det är 5. Är det så? Ja, men jag vet inte om det är decimaler. Det är jag som är gammal. Nej, men på högskolan har väl alltid varit så. Eller hade man bokstavsbetyg där? Ja, det beror på vad. Juristprogrammet har inte det. De har bara 3 betyg. Mm. Ja, men, ja, det var en åldersbärsa dig, för vi är så gamla. Ja, men det var en lång, kanske onödig utläggning, men alltså, i min värld, så för att liksom jämföra om det är diskriminering, så måste man liksom titta på, ja, inte bara vilken utbildning han har gått, vilken skola har han eller hon gått på och vilka betyg har han eller hon fått. Ja. Och det är värre än så. De tittar inte heller på vilket område man har utbildning inom, så att man jämför här alltså förskolepedagoger med petroleumingenjör. De hamnar i samma, för då båda de har en eftergymnasial utbildning på 3 år. Ja, det är så grovt. Så det är väldigt, väldigt grovt. Mm. Och det här gör ju att det här resultatet visar ingenting, därför att det är så många frågetecken. Mm. Men de som pratar om det här, den här undersökningen lyfts fram i Sveriges riksdag varje år, utan fel, som ett bevis för att samhället har strukturell rasism och så vidare och så vidare. Och det är för mig helt obegripligt att ingen av de här människorna som pratar om det här verkar ha satt sig ner och faktiskt läst materialet. Eller så har de det. Men de använder det som ett effektivt propagandainstrument ändå. Det är möjligt. Men alltså, det här är katastrofalt dålig forskning. Alltså, det borde inte få lyftas fram. Jag skulle vilja angripa syftet. Alltså, för att här har man ju, om vi tittar på en grupp då, i det här fallet personer födda söder om Sahara. Eller är det även andra generationer? Ja, om du har en eller två föräldrar. Födda söder om Sahara. Yes. Okej. Som politiker och som samhällsintresserade och som mån om Sverige, är ju även mån om de här personerna. Att de får en tillvaro som är så bra som möjligt. Och producerar så mycket som möjligt, naturligtvis. Och då skulle ju min utgångspunkt vara att hjälpa dem. Mm. Inte att ge dem ammunition för att ta på sig en offerkofta. För det är ju precis det man gör när man
på lösa grunder, falska grunder, berättar för de här människorna att ni kommer inte få något jobb. Mm. Du kommer inte få något jobb för du är diskriminerad. Så gör någonting i den branschen istället. Mm. Det finns ju en hel bransch kring det här, så att du kan ju söka dig dit. Det är ju ett väldigt nedvärderande och vidrigt sätt att se på andra människor för att tillskansa sig politisk makt egentligen. Det är ju det som är liksom själva huvudsyftet. Syftet är inte att hjälpa de här människorna, för då hade man gjort den här undersökningen rätt och så har man sagt att ja, det finns vissa segment här som vi behöver jobba med där det finns tendenser på att man inte får samma möjligheter och det måste vi jobba med. Men på det stora hela så har du goda chanser när du har lärt dig svenska fullt ut, när du har arbetat ett antal år med din utbildning eller med det du är utbildad till, så kommer du ha samma möjligheter som vem annan som helst. Det hade varit mycket mer positivt budskap som också hade kunnat hjälpa enskilda människor att få ett bättre liv istället för att klä på dem, men tvångsmässigt klä på dem en offerkofta. Mm. Visst, självklart. Och sen hade man också, om man hade gjort det här ordentligt, så hade man ju kunnat rikta insatser mot branscher där det faktiskt förekommer diskriminering, om så nu är fallet. Om man hade gjort det här på riktigt så hade man ju kanske tagit då ett mindre urval, säg 50 kirurger, och sen så hade man sett då om det fanns några afrosvenskar där och tjänade de mindre pengar än de andra kirurgerna som har jobbat lika länge, som har samma specialiseringsgrad, som jobbar inom kanske landstinget eller något sånt där. Och sen hade man gjort det här inom olika branscher, och då hade man kunnat kanske hittat då att men här finns det en bransch där det här är ett problem. Och då kan vi ju ta tag i det på något sätt, uppmärksamma det. Då hade man ju kunnat göra någonting bra. Exakt. Men man ska komma ihåg, vad jag tror det här handlar om i mångt och mycket är strategisk kommunikation. Alltså, vad det handlar om, det är att svenska folket har ju börjat märka att det finns en del människor som kommer utifrån som kanske inte beter sig som man borde göra i Sverige. Det här är ju tyvärr en sanning. Jag menar, man kan tycka vad man vill, men det är någonting som vi lever med idag. Syftet med det här är ju naturligtvis att vanliga människor på något sätt ska ursäkta det här beteendet och inte riktigt se det för vad det är, därför att man ska tänka att men anledningen till att 40 personer hamnar i ett stort slagsmål utanför ett sjukhus någonstans, det beror ju på att de är diskriminerade, de kan inte få några jobb, de har ingen väg in i samhället. Så att man liksom ska ursäkta den här typen av problem. Så att det är det jag tror det mest handlar om. Jag tror också att det finns en parameter som snuddar vid den här parametern. Och det är att man underskattar människors förmåga att... Alltså jag tror att helt enkelt man är rädd att om vi erkänner att en väldigt stor del av de som har valt att flytta till Sverige begår brott, eller på andra sätt olämpliga i det här fallet för arbetsmarknaden, då tror jag att man tror, det här blir väldigt långt, att folk skulle ge sig på någon annan som kommer från det landet. Och säga att du är inte värd någonting för den här. Och så funkar det ju inte. Folk är inte dumma i huvudet. Det är liksom inte, det är inte den pöbelmentalitet som råder i Sverige. Svenskar är inte så dumma så att om de vet att, låt säga, alltså om vi överdriver, låt säga 80% av alla från ett visst land gör en viss sak, så vet de att det finns fortfarande, om jag träffar en sån så är det fortfarande 20% chans att han inte tillhör det här beteendet. Eller, Vi har ju inte det här klantänkandet. Nej, exakt. Det är ju det som gör att de här internationella studierna, vad heter de, Value någonting, nu kommer jag inte ihåg. World Value Service. Just det, så heter de. De visar ju att, och då går de ju inte in på detaljer på det här sättet, eftersom det är ju väldigt svårt, det har vi ju bevisat med det vi har sagt hittills. Utan de tar upp sådana enkla frågor som: vad skulle du tycka om en familj från en annan kontinent flyttade in som granne? Och skulle du gilla att din dotter mötte en kille som har föräldrar från det och det landet? Alltså den typen av enkla frågor. Och då visar ju det gång på gång på gång att Norden och Sverige är minst rasistiskt i hela världen. Jag kan ju vittna om det där. Jag har ju en fru från en annan kontinent. Vi flyttade nyligen och alla våra grannar är helt coola med det. Och vi har 3 icke-vita barn och de får leka med de andra barnen. Det är fantastiskt. Ja, det är så långt vi har kommit på de här 7 åren med Löfven. Helt otroligt. Ja. Precis. Nej, men attityden, precis, det vill jag bara ha sagt. Liksom, att det finns inte den här typen av... Alltså, det kommer aldrig att existera ett samhälle där attityderna är väldigt tillåtande och inkluderande, men det pågår någon sorts diskriminering i det dolda, precis som att det kommer inte förekomma tvärtom heller. Att den allmänna attityden är att jag tycker inte om svarta, men man inkluderar dem ändå i arbetsmarknaden. Den hänger ihop, så att den här World Value Survey
den är naturligtvis jätteintressant. Finns det en, har vi världens mest toleranta liksom attityder i samhället, då kommer de här problemen vara mindre. Ja, de finns inte, utan det här är ju, jag tycker de här utredningarna eller studierna, vad man nu kallar dem, det bygger ju på kunskapsfrakt. För går man ner och pratar om att det är på ett visst förhållande på en arbetsmarknad och underlaget är så här dåligt, då har man ingen respekt för kunskapen. Nej, man spottar på vetenskapen. Ja. Och det är precis samma sak med skallmätning och genus. Ja, exakt. Det finns en faktor till som jag tror är viktigt vad det gäller den här typen av forskning och varför den är så dålig. Och det är någonting som finns inom all forskning, och det är ju hypotesförälskelse. Mm. Alltså att man är väldigt, väldigt kär i sin egen hypotes. Mm. Och sen så när man studerar ämnet så tenderar man att selektivt, alltså confirmation bias. Mm. Alltså man plockar ut en data som stödjer ens egen hypotes och ignorerar. Och alla som har skrivit bara en sån grej som en masteruppsats vet ju, det kanske du har gjort, jag vet inte om du har pluggat på KTH. Jo men absolut, jag gjorde ett examensarbete. Ja. Och där, absolut, det var ju ett arbete på ett företag inom resebranschen, och hela uppdraget byggde på att jag med min modell kunde visa att en marknadsföringskampanj hade varit lyckosam. Så att det är klart att det var ju bra om man kom fram till det resultatet. Självklart. Samma sak för mig när jag skrev min masteruppsats. Alltså, hypotesen som man börjar i, man blir ju kär i den. Mm. Och tänk dig då att din chef också var kär i den hypotesen. Eller att min handläggare då också var kär. Och sen så hela vägen upp, alla bara tycker att den här hypotesen är det viktigaste som finns. Ja, det är ju klart att det slirar ju då. Mm. Det blir ju så. Ja, det är inte vetenskap då. Det blir tvärtom. Mm. Man går från fel håll. Ja, precis. Ja, vad var jag tänkte på? Jag försöker liksom analysera här hur den lite större bilden. För att jag ser en händelsekedja här, liksom att det kommer fram en mängd den här typen av undersökningar. Och sen så innehåller den liksom att de inte riktigt är hållbara. Och då kan man ju attackera just den här då. Men då ligger den kvar någonstans som att jo, men det är ändå indicier på att liksom det är så här. Flera undersökningar. Ja, just det, flera. Ja, precis. Och sen så liksom ingen i sig håller. För att den här som du har berättat om nu, jag menar, det är ju bara, det kan vi ju alla runt det här borde säga, att den är inte värd någonting. Den är inte värd någonting. Liksom. Ja. Möjligen hade man kunnat påvisa att det varit en fruktansvärd diskriminering. Liksom. Men på det här sättet, det är sån stort spann, så att det är liksom, man jämför tekniska fysiker på KTH med liksom förskoleutbildade. Alltså det är helt otroligt att den här får ligga kvar överhuvudtaget. Men sen så, ta till exempel det här med postkolonialism. Mm. Där har man typ så här fört i bevis då att det ligger kvar förtryck från den här tiden. Europeiska kolonialmakter förtryckte då andra länder, och det här, den här maktordningen ligger kvar på något sätt då från den här tiden. Och jag till exempel, jag tycker inte att det här är särskilt intressant. Så att jag tycker, ja men håll på ni och forska om det här liksom, om ni tycker att det är kul. Sådana som vi bryr oss inte om det där. Liksom. Och sen helt plötsligt så för man in det här i debatten. Liksom. Mm. Då är det lite av en sanning. Liksom. Okej. Och då kanske man gör en ny undersökning, så hänvisar man till det här. Jo, men enligt de postkoloniala teorierna så. Och så här, jag har sett också det här i argumentationen på Twitter, om inte annat, där man liksom, ja men det här är ju en sanning liksom. Och sen, det är någon sorts klusterbomb de skickar in i samhället liksom. De producerar massa skräp som sen hävdar är bevis för någonting. Och som tillsammans liksom blir. Men hur blev det så här då? Jo, det är ju naturligtvis för att folk som du och folk som kanske vi andra som sitter vid det här bordet också, misstänker jag. Efter högskolestudierna så var ju du säkert sugen på att tjäna stålar och göra karriär och jobba inom liksom den branschen som man är utbildad för. Och så hamnar du här. Men medans personer som kanske har lite mera, alltså som håller på med utbildningar inom humaniora,
inom vissa grenar har betydligt snävare möjligheter på arbetsmarknaden, så man ger sig in i akademin istället. Mm. Så att akademin blir väldigt full av personer som har den här typen av åsikter som ligger lite långt ut till vänster, därför att helt enkelt de som är konservativa, de ger sig av och gör annat. Alltså de vill ha producera något. De vill starta sina företag, de vill jobba helt enkelt, tjäna pengar. Ingen fel med det, men det här gör ju att det blir väldigt snedvridet inom forskningen, och jag har stött på det här så många gånger på Stockholms universitet. Bara ett kort exempel på det, precis som det som du säger nu, postkoloniala teorier och sådär. Jag har till och med läst några poäng, ja, det är inom allmän rättslära finns det en kurs som heter, och där får man lära sig om det här. Till exempel så har jag haft en lärare på Stockholms universitet som på allvar har stött och sagt att det som kallas critical race theory, det är en teori som grundar sig på den svarta befolkningen i USA, deras historiska upplevelse. Och alla känner ju till historien bakom det. Grova oförrätter, människorättsbrott och så vidare och så vidare. Och sen så säger hon, och den här teorin kan naturligtvis överföras på till exempel asylsökande i Sverige. Det är i princip samma sak. Ja, men på fullaste allvar. På fullaste allvar. Och man sitter där och bara, och nu, liksom, det här är det är vansinne. En bisak till diskussionen om de här undersökningarna och vad ska vi kalla confirmation bias på svenska? Bekräftelseundersökning. Bekräfteseskevning. Nu har vi uppfunnit ett nytt ord. Nej, men lite som ett sidospår på det som vi faktiskt har diskuterat, så är ju också det här, det kommer ju fram en intressant sak här när man tittar på den här vidga normen-projektet. Det är ju 14 miljoner kronor från EU och så är det 1,4 miljoner från Länsstyrelsen. Då får vi ju ett kvitto på en av de här pengarna tillbaka-sakerna inom citationstecken som EU-förespråkare alltid lyfter fram när man berättar att nu kommer vi betala si och så mycket till coronafonden eller si och så mycket till i medlemsavgift. Då säger de, ja men vi får ju tillbaks säkert en 50-70%. Och då är det många som säger, ja men okej, då är det inte så dyrt då. Men det är ju i form av sån här projekt. Alltså, det är som att Erik tar 20 000 av mig och så får jag matkuponger på 10 000 tillbaka. Dessutom mat som jag inte har bett om, som jag tycker är äckligt. Det är liksom inte att få tillbaka pengar. Det är att någon förmyndare sitter och bestämmer vad du ska göra av lite av dina pengar. Resten ska vi ta. Och hur mycket går bort i byråkrati att hantera detta? Det är för övrigt även också en faktor i den här floden av rapporter och konsultuppdrag till myndigheter på det här sättet som vi har pratat om och ska prata mer om, det är ju att de göder ju sig själva. Det finns ingen anledning för dem att spela ner något problem. De är ju experter på att berätta att det här problemet finns. För att prata med Malcolm Chayuno och Allard-språk, så är ju de är ju ett transferiat som i allra högsta grad deras arbete går ut på att fortsätta ha snaben inne i statskassan och göra sitt levebröd på mumbo jumbo. Mm. Ja, så är det absolut. En viktig poäng också man ska göra när man diskuterar EU-pengarna är ju att det är ju faktiskt inte staten Sverige som får tillbaka. Nu är det ju så att staten Sverige kanske får tillbaka en del i och för sig. Men i det här fallet så är det ju Länsstyrelsen. Mm. Länsstyrelsen är inte staten Sverige. Mm. Alltså, det är inte regeringen som har kontroll direkt över vilka projekt de söker om, utan de har ju sina väljare alltså som väljer deras styre. Så att det är inte staten Sverige, utan det kan vara kommuner, och civilsamhällesorganisationer kan också söka EU-pengar för många olika saker. Och jag menar, om vi ska vara helt ärliga, jag vet inte om Linus, om du har varit involverad i kommunpolitik och sådär, men de är inte asbra på att förvalta pengar alla gånger. Nej, det är väl en sanning. Så alltså, den här serien Starke man är väl inte en dokumentär, men snudd på så här, ja, men, i vissa fall. Typ, så att ja. Ja, ska vi... Nej, innan vi byter ämne så är jag nyfiken på att höra... Du hade någon annan undersökning här som gällde muslimska namn, eller? Ja, det är på samma tema. Det finns en undersökning som ofta påstås visa att personer med muslimskt klingande namn blir kallade till arbetsintervju mer sällan än andra.
på grund av namnet då. Vad är ens muslimklingande namn? Ja, det är väl någonting, va? Det redovisar de inte i metodavsnittet här, men det finns nog ganska klara, de har nog en kalender de också med namn och sådär. För jag menar, alltså, det var en ganska seriös fråga, därför att jag känner ganska många människor från Mellanöstern som är kristna från början, eller som är kristna, som har muslimsk klingande namn. Ja. Om man nu bara dra gränsen vid arabiska namn eller sådär. Ja, visst. Jag känner en muslim som heter Dennis. Ja, exakt. Men syftet med att man använder namnen då, det är ju att man har finierat ansökningar. Så det är inte riktiga personer, utan det är ju bara CV:n som är finierade med ett arabiskt klingande namn då. Det här är också någonting som ofta lyfts i debatten i Sverige. Jag tror att flera av er har hört talas om det här fenomenet, att det är omöjligt. Jag satt på ett seminarium på Järvaveckan tidigare i år där det här togs upp, och då sa en av de deltagande, en kvinna från någon myndighet, att ja, sen är det ju så att om man är muslim och skickar in en CV, det är ingen idé, för du kommer inte få något svar. Nej. Så den slutsatsen drog hon. Ja. Så det är vad myndigheterna säger om den här undersökningen. Så jag tänkte vi skulle kolla istället på vad undersökningen själv säger om undersökningen, för det är inte riktigt samma sak. För återigen, hon har antingen inte läst den eller så sitter hon och ljuger. Till att börja med, vad det gäller det här då, så finns det en kort genomgång om forskningsläget där den här forskaren då noterar en intressant sak, och det är att det finns tidigare studier på det här området som inte visar någon sån här effekt. Bland annat en studie från Roth och Åslund 2005 visar att den attitydförändring som enligt flera studier följde efter terrorattackerna i USA den 11 september inte påverkade situationen på arbetsmarknaden för de mest utsatta. Och Edin och Lagerström finner ett liknande resultat i en studie ett år senare. Och sen finns det också Arbetsförmedlingen, för Arbetsförmedlingen har ju väldigt mycket data kring det här. Och där har de en studie då som utnyttjar Arbetsförmedlingens interndatabas där arbetssökande kan registrera personligt brev och CV i syfte att bli direktkontaktade av arbetsgivare. Medan denna studie finner att kvinnor kontaktas i lägre grad än män, finner den inte några bevis för att personer med utländska namn kontaktas i lägre grad än personer med svenska namn. Nej. Så att, och det här kvinno-man-grejen, det är såklart föränderligt över tid. Är det brist på kvinnodominerade yrken så kommer det vara tvärtom. Det är liksom inte, exakt. Det säger ingenting när man bara gör det här vid ett tillfälle. Utan då måste man göra det här mer ofta. När man sen då tittar, den här studien tycker jag är intressant, för här har de ändå en bra metod. Alltså den här metoden skulle man kunna använda för att faktiskt lyfta fram en sanning. Och det gör de här, och då har de gjort så att de har använt både högspecialiserade yrken och lågspecialiserade yrken. De har riktat CV:na till arbetsgivare som själva är invandrare och arbetsgivare som är svenskar i kommuner med väldigt hög andel invandrare som bor och kommuner med låg. Branscher med hög andel invandrare, branscher med låg och så vidare, för att få ett ganska brett spektrum och för att kunna sedan bryta ner datan och kolla då, se en bild. Det man kommer fram till för det första är högspecialiserade yrken, där finns ingen effekt alls. Där kontaktas personer med muslimsk klingande namn lika ofta som andra. Bara en sån grej. Mm. Effekten finns bland de lågspecificerade specialiserade yrkena, men där är effekten allra störst bland personer, alltså företag som finns i kommuner där det bor väldigt många invandrare och i branscher där det jobbar väldigt många invandrare. Då har de räknat till exempel restaurang som en av de branscherna. Och då skriver forskarna att att då andelen utrikesfödda i yrket ökar blir det till en nackdel för en ansökan med arabisk klingande namn. Det tyder på att arbetsgivaren snarare väljer att kalla personer till intervju för att erhålla en balans mellan andelen invandrare på företaget och i befolkningen i övrigt, sidan 65. Så att, och det säger sig självt att om man söker liksom en, nu ska jag ta ett raljant och liksom pedagogiskt exempel, om man söker diskare till en restaurang. Om jag jobbar på liksom HR-avdelningen på restaurangkedjan, vi behöver diskare till några restauranger i city. Och så kommer in en Kalle Johansson som vill ha det namnet, det jobbet. Det händer ju inte till att börja med i vanliga fall. Utan det är ju liksom en väldigt, väldigt liksom lågkvalificerad yrkeskår. Tyvärr ofta svartarbete och sådär, men det kan vi lägga där hän nu. Det är väl klart att de med svensklingande namn kommer att gå före, eftersom, precis som du säger, de vill väl i så fall ha
fler svenskar på sin arbetsplats eftersom de idag inte har någon. Ja, man vänder sig till den underrepresenterade gruppen, ja, så att säga. Exakt. Mm. Nu var det inte jag som sa det, utan nej, Magnus Karlsson och Dan-Olof Roth. Du citerade. Ja. Ja. Ja, självklart är det ju så. Ja. Och jag menar, har du en restaurang där det jobbar biträden, kockar och så vidare från lite olika länder och som kanske inte kan svenska jättebra. Jag menar, vi har ju alla suttit i den situationen. Jag tycker inte det gör så mycket. Men då är det ju skitbra om du kan få in en snubbe som liksom kan prata med folk. Mm. Ja, det är inget konstigt. Och då är det klart att de kanske då får svar lite oftare än andra. Mm. Så att man måste inte alltid leta efter den mest ondskefulla tolkningen av all data som svenskar eller som vissa personer tenderar att göra, utan det kanske finns en ganska harmlös förklaring till det här. Mm. Kanske. Jag skulle vilja säga att även i de fall som man kan påvisa att det finns en utsållning av namn till exempel, så finns det en annan rimlig förklaring som inte har att göra med att de är rasister, utan som har egentligen att göra med någon sorts erfarenhet. Att om vi, alltså varje anställningsintervju, varje liksom rekryteringsprocess kostar ju otroliga pengar. Mm. Det vet ju alla som har sysslat med det. Det är klart att man sållar så hårt man kan och sätter sina så att säga surt förvärvade pengar, vilket det ju är, på den hästen med bäst odds. Och då kan det bli så. Så jag menar, även om det är såklart dåligt i sig, men det är inte på grund av att de är rasister. Mm. Nej, just det. Det finns andra motiv. Det finns andra motiv. Nej, utan hela grunden till det här är du säger just att man behöver inte ha den mest ondskefulla tolkningen. Anledningen till att de här aktivistiska myndigheterna har den mest ondskefulla, jag upplever att det beror på att man vill legitimera den större politiska frågan om migration och öppna gränser och det här som Reinfeldt och alla pratat om, att det är så viktigt att vi får en stor blandning och så, att man vill liksom legitimera den politiken. Ja, och att integrationsproblemen är inte, det ligger inte, åligger inte migranterna. Nej, precis. Utan det åligger svenskarna som är så dumma så att de inte. Mm. Sen finns det också en företagsfientlighet, företagarfientlighet i den här. Jo, så är det ju. Mm. För att alla som har någon liksom grundläggande förståelse för hur ett företag fungerar och för vad en företagsledningens drivkraft är, förstår ju att man vill inte sålla bort någon som kan vara kompetent för en viss tjänst. Det är samma när vi pratar män, kvinnor i styrelser och sådär. Om det nu är fruktansvärt bra att ha hälften kvinnor och hälften män, ja, då skulle ju väldigt många ha det. Ja, just. Mm. En viktig aspekt är också det som jag ofta trycker på när man pratar om det här, strategisk kommunikation. Vem har ansvaret för att integrationen i Sverige inte fungerar? Mm. Om det är så att det finns en utbredd diskriminering av personer med till exempel då namn som klingar från andra delar av världen, då ligger ju ansvaret på vanliga människor, företagare och så vidare. Mm. Men om det inte finns det, vem är det som har ansvaret då? Det allmänna. Mm. Så det här, alltså hela den här diskrimineringshypotesen, hypotesen om att skillnader i inkomst och karriärer och så vidare, att det har sin primära orsak i diskriminering. Det är ju ett sätt för makten att skjuta ansvaret ifrån sig och lägga det på någon annan. Mm. Det är ju det som är, tror jag, det primära syftet med det här. Mm. Sen ska vi ju säga så här, nu har vi klankat ner på forskarna väldigt mycket. De här personerna som har skrivit den här undersökningen gör ett bra jobb. Mm. Alltså, Det används i dåliga syften. Ja, de redovisar bristerna, de redovisar teorier som inte så att säga utmålar, svartmålar de här företagen. Så att det här är helt okej. Okay. Mm. Här ska vi liksom inte sitta och säga att... Nej, det är inte studien som är fel där, utan det är de som läser exakt. Den. Som, ja. Mm. Exakt. Jag vill bara säga att det finns ju, om man nu vill veta, om vi går tillbaka ett steg och pratar om de här sub-Sahara-individerna. Mm. Om man nu vill veta, för att projektet heter till och med antisvart rasism. Mm. Och då är det uppenbart att man pratar om hudfärg här. Mm. Då finns det ju ett väldigt bra underlag för såna här studier som går att göra utan de här störande momenten såsom språk och kulturell anpassning och sådär. Det finns en massa adoptivbarn. Det finns en massa svarta adoptivbarn. Mm. Det går alldeles utmärkt att göra en undersökning där man jämför dem med människor som är födda i Sverige samma år och så vidare, som är lika gamla och har haft samma utbildning, samma karriärer och så vidare. Har de lägre lön? Mm. För att om de har det, ja, då kan man säga att då finns det kanske någon sorts rasism. Mm. Har de inte det, då finns det inte det. För rasism är faktiskt inte att tycka att man ska kunna prata svenska. Mm. Det är inte rasism överhuvudtaget. Nej. Rasism är inte att man inte vill ha en snubbe som inte tar kvinnor i hand. Mm. Det är något helt annat. Mm. Nu är det ju så att adoptivbarnen är inbakade i den här datan.
men de särredovisas inte. Utan okay. De finns där som en liten del av en större kohort av personer som har kommit med sina familjer. Så adoptivbarnen är ju där, men de är så få. Och du har helt rätt. Men de är tillräckligt många för att man skulle kunna göra en studie. Ja, kanske. Jag är osäker på hur många de är, men det är möjligt. Det är möjligt. Och det är ju intressant. Alltså det är ju en typisk sån grej som de som är intresserade av det här skulle kunna sitta och göra på Stockholms universitet. Mm. Gå till din handläggare, pitcha det här. Säg, det här skulle jag vilja göra. Vi måste bara ha lite data från SCB. Det kostar inte så mycket pengar. Det här är jätteintressant. Men man är nog kanske, antingen så har man kanske gjort det här och sen så insett att oj då, det här ledde ju ingen vart. Då lägger vi din byrålåda. Nej, det är det jag menar. Eller så är man rädd för det och tänker att amen, då struntar vi i det. Det är ju väldigt, väldigt svårt. För att dra en parallell till kost. Man kan inte utföra liksom djurförsök på människor. Därför kommer man aldrig komma fram till den optimala kosten för människor. Liksom. Och det är samma sak här, att man kan inte utföra djurförsök på sociala situationer med människor. Liksom. För att vi kan liksom inte ta 10 000 personer från Afrika och liksom adoptera dem till Sverige och liksom kliniskt upprätta liksom forskarvänliga situationer för dem. Och jag tycker att, men om man nu tittar på hur verkligheten är så det har ju kommit fram då att adoptivbarn mår sämre psykiskt än infödda. Det gäller ju faktiskt adoptivbarn som är adopterade i Sverige också. Alltså, ja. Som hade svenska föräldrar från början. Och varför gör de det? Ja, då måste man göra typen av experiment som vi inte vill hålla på människor, kan jag tycka. Då kommer man att säga, men vad är syftet med det här? Alltså, är syftet verkligen att framställa att svensken är jätterasistisk och det går dåligt för folk som kommer hit på arbetsmarknaden? Och så här? Ja, men då kanske vi inte ska ha någon invandring. Alltså tänker jag, eller om det nu var så att hypotesen stämde, att det berodde på just diskriminering, då är det inte ett skäl att inte ha en invandring, utan då måste vi förbättra oss, för att vi ska ju inte liksom bete oss på det sättet. Men så är ju inte fallet, tror jag. Får jag bara flika in ytterligare en sak på det du säger angående att man inte kan göra den typen av experiment på människor. Och det är ju sant. Men en jätteintressant detalj i det här är om man istället för att titta på den här studien istället bryter ner data ifrån SCB vad det gäller inkomst för personer som kommer ifrån olika länder i Afrika och Mellanöstern och så vidare. Så hur förklarar man till exempel att efter 20 år i Sverige så tjänar en person från Eritrea mer än 80 000 kronor mer om året jämfört med en person från Somalia? Varför skulle han vara så mycket mindre diskriminerad än en person som kommer från grannlandet? Om de nu har en gräns. Jag tror det har de. De har det, ja, men bra. och detsamma gäller Irak och Iran. Alltså, vi kan ju alla nämna exempel på iranier som är extremt framgångsrika i Sverige. Och speciellt personer med akademisk bakgrund från Iran har ju varit en stor tillgång. Varför skulle de här två länderna som alltjämt ligger bredvid varandra och som delar väldigt mycket, varför skulle det vara så en jättestor skillnad i inkomst mellan de två? Exakt, det finns ju en väldigt bra förklaring. Den är ju att de som flydde från när Shahen störtades var ju väldigt mycket högutbildade och sådär. Så är det. Och då är det är orsaken. Just det. Så enkelt är det. Och orsaken är inte att svenskar i gemen tycker väldigt illa om iraker men gillar iranier. De flesta svenskar ser inte någon skillnad. Nej, men exakt. Och speciellt inte de personerna som ogillar de här människorna så mycket så att de diskriminerar dem. Skulle de sitta där och bara, okej, du heter Ali, då är du nog kanske mer shia-muslim, jag vet inte om du är okej, men den här... Alltså, det blir så absurt. Men det är den här typen av saker, de här enorma inkomstskillnaderna mellan de här grupperna, det är ju en sak som man måste ta in i metoden när man diskuterar och man ska undersöka det här. Det är lite lustigt att man pratar ju när det gäller kriminalpolitik och brottsligheten i Sverige, då är man ju väldigt mån om att trycka på socioekonomiska faktorer. Men det är man inte när det gäller de studierna. Exakt. Det är en bra poäng. Bra poäng. Verkligen. Nej, men jag, för att avsluta den här punkten så tror jag att man kanske, sådana här undersökningar är jättebra att se den stora bilden. Liksom. Som de här, det var jätteintressant, jag visste inte det, men de här enorma inkomstskillnaderna mellan grannländer. Där har man ju svart på vitt. Sen liksom om att dra några liksom, generella... slutsatser om att svensken är diskriminerande. Det är ju liksom det på de här liksom få
små indicierna som inte är några indicier. Det är ju jättemärkligt. Mm. Men jag skulle säga det också att Sverige har ju blivit, och kanske hela världen, någon form av... Alltså, jag upplever att folk läser bara rubrikerna. Mm. Ja, men så är det ju. Ja. Och där får man väl gå till sig själv också. Att man måste verkligen läsa artikeln. Och så här, ibland så är man lite sugen på att dela en artikel för att rubriken är bra. Mm. Så här, men jag kanske ska läsa ändå. Liksom. Mm. Mm. Så att det kan ju vara bra att politiker som hänvisar till en forskarrapport inte bara läser rubriken innan de berättar det går ju rubriken, brödtexten, men det som nästan ingen gör, det är ju fotnötterna. Mm. Och det är ju där det här kommer in. Och det är ju liksom, där har du ännu färre som intresserar sig. Rubriken, och sen kommer faktiskt ingressen, den läser ganska många. Mm. Mm. Sen är det gråzon. Och där ser man ju bara brå när de släppte den senaste rapporten här om överrepresentation. Mm. Alltså det gick inte att använda den brödtext som de gjorde till den studien, för den var så oerhört vinklad mot regeringens... Ja, men det var ju som om Morgan Johansson hade skrivit den själv. Mm. Utan man fick ju länkat direkt till rapporten där forskarna hade skrivit texterna. Mm. Det hade jag också funderat på. Vad skulle ett konservativt block kunna göra den dagen som man har majoritet i riksdagen? Kan det vara en idé, nu bara skjuter jag från höften här, men att ta upp alla de här gamla rapporterna som ändå är välgjorda, välskrivna, och kanske liksom göra en annan tolkning? Det måste ju vara enklare än att göra om jobbet, så att säga, om man nu vill... Ja, det gör vi. Jag gör ju det. Alltså, jag pratar ju om det här. när de drar upp sin version av historien, så att säga, så berättar jag hur vi ser på det här. Så att, det gör vi. Men det här är ju som alltid, det är ju en fråga om en icke-fungerande tredje statsmakt. Det är ju en media som låter skit, lögner, propaganda bara rapas ut. Det finns ingen ifrågasättande eller kritiska frågor, utan är man på den goda sidan, då får man berätta att jag har här en rapport, och så kan man stå och vifta med den och säga vad som helst som inte har med rapporten att göra, och det blir legitimt. Man får inga motfrågor. De är förälskade i hypotesen. Ja, precis. Men det man skulle göra om man har regeringsmakten, det är ju att dra in pengarna för all skit. Blir man av med all skit och de som gör ett vettigt jobb, då blir det ju mer pengar till dem. Jag ska, har någon penna? Jag ska skriva ner ett lagförslag här. Förbjud skit. Ja, men det är bra. Nej, men alltså det här allmänna strösslandet med pengar, det kan ju en regering se till. Ja, länsstyrelserna ligger ju under regeringen. Vi pratade ju om det. Jag tror så här. Jag tror inte att det är några problem alls. Om man verkligen vill veta hur det ligger till med de här frågorna, så är det inte kunskapen som saknas. Det enda man behöver göra är att lämna över det här till en akademiker med bra meriter som inte är kär i hypotesen, så kommer han att leverera resultat som går att försvara och som liksom ger en sanningsenlig bild. Mm. Det är inte svårare än så. Nej. Mm. För det kan finnas, precis som vi varit inne på massa gånger, det kan i teorin finnas ofördelaktiga strukturer för människor. Och det är inte, om de beror på vad de beror på är svårt att veta, eftersom jag inte ens vet om de finns. Men de bör ju i så fall, man bör ju i så fall arbeta med att korrigera det. Mm. Men som sagt, om man inte ens kan belägga att det finns på ett trovärdigt sätt, och dessutom har hittat på från början att det handlar om rasism, då har man ju gjort saker en otjänst. Man har bara gett människor offerkoftor. Och en annan metod är, jag kommer att tänka på det, att SNS gjorde en sammanställning av, jag tror det var 80 internationella studier kring det här med arbetsmarknadstrygghetsåtgärder för de som redan är anställda leder till att det blir svårare för nyanlända ungdomar att ta sig in på arbetsmarknaden. Alltså den relationen däremellan. Och väldigt många av de internationella rapporterna kommer fram till det, att ju mer trygghet man har för de som är anställda, ju svårare, ju högre blir tröskeln för de som vill in, vilket ju låter väldigt logiskt. Men det skulle man ju kunna göra på de här områdena också, att man sätter liksom forskare på att gå igenom mängder med olika, både då svenska och utländska rapporter, och se vad man får fram när man liksom lägger ihop dem. Ja, nej, men alltså, det blir ju ett... Om vi ska nu ta en generell diskussion om den här typen av rapporter. Det blir ju ett problem när rapporten är på 800 sidor. Väldigt få journalister, tror jag, läser igenom hela. Mm. Själva rapporten kanske inte entydigt pekar på det ena eller det andra. Nej. Men man gör en sammanfattning av rapporten som är politiserad. Mm.
Mm. Man har plockat ut liksom russinen ur kakan då, för sin egen politiska agenda. Och den läser politiker, journalister och så vidare. Ja, de bläddrar ju till någon tabell kanske som stärker deras argumentation. Ja, men har man gjort en rapport på 800 sidor, ja men nog fanken finns det väl någonting som stöder ens världsbild. Liksom. Ja. Och då undrar jag, de som har beställt, ibland är det regeringen som beställer såna här utredningar och så. Vad har liksom regeringen för, säg att det sitter en person med vänsteruppfattning och gör en utredning och gör en sammanfattning, och sen sitter en konservativ regering och så läser regeringen igenom alla de 800 sidorna och säger, men den här sammanfattningen den är ju inte, den är vinklad. Mm. Kan man då som regering be dem att skriva en ny sammanfattning, eller det är någon form av ministerstyre? Nej, det ska man inte göra. Alltså, nej, men det blir jättekonstigt. För säg att hela statsapparaten är... Det är mycket trögare än så. Universiteten. Det är mycket trögare än så. Men i teorin kan man ju på en längre sikt säga att den här utredaren sköter inte sitt jobb. Ja, alltså, nu pratar vi ju väldigt ofta om akademiska studier här. Akademin är ju fristående. Men det skulle ju inte... Det är ju fel, alltså rent etiskt, att be någon ändra en slutsats. Så kan man inte göra. Men det är också så att även om man skulle be en person att ändra slutsatsen utifrån ett forskningsmaterial, du skulle ju aldrig få en bra slutsats. Nej. Som inte går att angripa på grund av att du har ju bett honom att göra det i ett beställningsjobb. Ja. Mm. Materialet håller ju inte. Det är liksom inte, alltså, det blir ju inte bra. Det blir ju dåligt och man vill ju att det ska bli bra. Mm. Ja, nej, men det här är ju väldigt illavarslande, för att vi hade ju en person på andra sidan Atlanten som sa fritt översatt och dränera träsket. Mm. Och jag menar, sitter det tiotusentals forskare och utredare som bär på socialistiska idéer och tankegods och levererar material uppåt, och de som tar emot rapporterna uppåt inte kan styra över det här. De vet att men det här är ju bara vinklat. Mm. Hur gör man då? Lägger ner. Jag vill bara tona ner akademins skuld i det här. Jag tycker ändå att Ludvig har varit inne på det, att själva forskningen är inte det som oftast är fel, utan hur man tolkar den, vad man väljer att plocka ut och okritiskt få rapa ur sig. Det är ju där felet ligger. De allra flesta akademiker och forskare har ju hög integritet. Alltså, där finns det liksom ett kall att få reda på någon typ av fakta. Det är det som driver. Mm. Inte alltid, men oftast. Precis. Nej, men alltså, det är ju det. Du har akademikerna och forskarna som utför arbetet. Där håller jag med om att där tror jag att de flesta vill vara hederliga, så att säga. Men sen har du då, som det exempel jag tog, då har du Brå som myndighet. Mm. Och som då lägger ut det här. Och de gör då, där gör liksom byråkraterna en sammanfattning av studien. Det är inte forskarna själva som gör den, utan det är uppenbarligen någon annan. Och det är där som är problemet. Ja, alltid har de fått veta hur det ska se ut. Ja, precis. Ja. Alltså, det är ju beställaren, eller hur man nu ska uttrycka det. Det är ju där en regering måste se till att det inte finns den här biasen. Den exekutiva sammanfattningen, det är ju publicisten antagligen, skulle jag gissa, som sätter ihop den då, inte forskarna själva. Nej, så, precis. Så är det ju... Utan det är en sorts artikel på Brås hemsida. Va? Mm. Mm. Men, och där är också lite märkligt, om vi nu diskuterar Brå ur allmänt perspektiv. Jag vet inte om det var någonting som vi skulle komma in på här. Jag vet ju att det är ett ofta berört ämne i den här podden. Ja, det händer absolut. Då. Så är det inte lite märkligt att man har en myndighet, alltså en myndighet som lyder direkt under regeringen, för det gör väl Brå, att de ska utvärdera regeringens politik på kriminalområdet. För det är ju typ vad de gör. Alltså när man mäter nationella trygghetsundersökningen eller när man mäter brottslighetens mönster och trender och försöker bilda sin uppfattning om vad det är som händer i samhället. Ja, det är ju mångt och mycket en utvärdering av hur regeringen hanterar de här frågorna. Ska vi då ha en myndighet som sitter... Alltså det är ju jäv, så det skriker om det, tycker jag i alla fall. I min ringa uppfattning. Sen,
Med all reservation där, jag vet inte hur det här funkar i andra länder, men en fristående akademiker på ett forskningsinstitut någonstans i Sverige, på något högskola eller universitet, borde ju göra det här. Mm. Det är ju de som, för de har ju inte liksom, alltså, ni förstår vad jag menar. Mm. Det är väldigt märkligt, väldigt märkligt. Mm. Ja, det är det. Och det finns ju, nu var det ju några år sedan, men det är ju personal på Brå som har klagat på att det är väldigt styrt, att man är inte fri. Ja, men det kan man ju utifrån se. Den senaste rapporten kring invandrares överrepresentation i brottsligheten före den som kom nu, det var ju 2008. Nej, 2005 till och med, tror jag. Ja, 2008 tror jag kom den också. Ja, det kanske var material som insamlades. Ja, det finns en till som blev mindre känd därför att den genomfördes av Stiftelsen till goda samhället som fick tillgång till samma bakgrundsmaterial och använde samma metod som Brå gjorde i studien brottslighet bland personer födda i Sverige och utomlands från 2005. Då. Mm. Det finns en senare uppdatering och den visade väl i princip, den är från 2019 tror jag, i princip samma sak som från Brå. Då, den nya. Så att det var väl Göran Adamsson som var involverad i den, var det inte det? Vet ej. Okej, okay. Vi daterar det. Ja, han var här i alla fall för några veckor sedan. Ja, mycket uppskattat avsnitt. Ja, precis. Oavsett om han har ju varit med och gjort den där studien eller inte. Men okej, Brå. Jag vet, Ludvig, innan programmet här så nämnde du att det också finns en ny myndighet som har lite samma uppgift som Brå, fast inte inom brottsförebyggande området, utan inom segregation, som heter Delmos. Kan du berätta lite grann om den? Mm, absolut. I den utsträckning som Brås uppgift är, återigen, strategisk kommunikation, kontrollera vad människor tror och inte tror om ämnen som ligger oss alla varmt om hjärtat här, så kan man konstatera att den här metoden används ganska flitigt i Sverige. Delmos är ett bra exempel på det här. Delmos, eller Delegation mot segregation, som det egentligen heter. Det är en relativt ny myndighet. Den har levt lite i limbo därför att den är inte stödd av övriga opposition. Och det gör att när vi röstade igenom Moderaternas budget här för något par år sedan, då var de tvungna att börja lägga ner den här myndigheten för att de ville inte ha den. Och det vill de fortfarande inte. Så att den lever lite grann i limbo här. Vi får se vad som händer efter nästa år då. Syftet med Delegation mot segregation är på pappret att ta fram information om segregation, förstärka forskningsläget eller förstärka kunskapsbasen, samt fördela bidrag till kommuner och civilsamhällen eller civilsamhällesorganisationer som vill driva igenom projekt som syftar till att motverka segregation. När man ger bidrag till kommuner så handlar det påfallande ofta också om att genomföra studier och förbättra kunskapsläget då. Vad det egentligen handlar om, tror jag, det här kan låta konspiratoriskt, men om ni hear me out, så har man märkt att segregationen har ju blivit ett omdiskuterat ämne i Sverige. Det har ju inte gått någon förbi att vi har segregation. Och då känner regeringen att det är dags att ta kontroll över det här begreppet och se till att när människor pratar om segregation så förknippar de inte det alldeles för mycket med Socialdemokraterna. Ja, kanske dels det, men också invandring. Så är det. Så att det som den här myndigheten framförallt gör i sitt kunskapsstärkande arbete då, det är att de har tagit fram en väldigt, väldigt, väldigt allmänt hållen definition av segregation som gör att det inte går att dra en parallell till just invandring då. För att om du frågar människor på stan så här, kan du nämna ett segregerat område i Stockholm? De flesta kan ju det och vi vet ju ungefär hur det kommer att låta. Men enligt den här myndigheten då, så är de här områdena inte mer segregerade än andra, för att nu har vi en ny definition av det här ordet. Och det är därför som man också pytsar ut pengar till kommunerna, för att kommunerna ska använda någon liknande metod för att mäta segregationen i sin egen kommun. Det låter som att George Orwell sitter och fnittrar uppe. Ja, men, lite grann. Men alltså, man får ju ge dem, alltså, det är smart. Bra jobbat liksom, touché. Så att, syftet återigen, strategisk kommunikation, kontrollera begreppen. Och liksom, de menar till exempel att typ Danderyd är ett segregerat område. Det skulle de nog absolut mena. Mm. Absolut. Segregation, nu ska vi inte gå in på detaljerna för det här är lite krångligt. Men det betyder i kort att personer som är olika, eller personer som är lika bor nära varandra och de bor inte nära andra personer som är olika.
Så är det. Sen så räknar man det på alla parametrar som går att mäta. Typ så här inkomst, hur mycket kapital du äger, vad du jobbar med, hur mycket utbildning du har, hur många barn du har, hur stort du bor och så vidare. Och så vidare. Mm. Och bakgrund? Ja. Ja. För att ta en bakgrund, då kommer man ju komma fram till att många av de här områdena som vi ser som segregerade, det är ju väldigt stor representation av väldigt många olika bakgrunder. Ja, alltså... Jo, det är ju både somalier och eritreaner. Ja, det är ju det. Ja, och så vidare. Då kan man ju få en väldigt låg grad av segregation med den definitionen. Ja, det kan man få. Nej, så att det är lite samma grej där, alltså den här nya myndigheten, det är samma koncept. Mm. Jag har en jätterolig mening, men jag kan inte få upp den på min dator, men jag tänkte jag skulle läsa upp den. Tyvärr så hittar jag inte filen här. Det där var bara ett sätt att reta lyssnare. Ja, det var en teaser. Kan du ta den ungefär? Ja, det handlar om bostadsmarknaden, och den är ju segregerad som allting annat. Och då säger de att det står ungefär så här att diskriminering på bostadsmarknaden är en viktig faktor till varför den är så segregerad. Därför har vi tillsatt ett projekt för att mäta om det förekommer diskriminering på bostadsmarknaden. Det står i regeringens handlingsplan mot segregation. Jag tycker det var så roligt. Ja, det är väldigt utbrett. Ja, verkligen. Mm. Vi vet varför. Därför ska vi kolla. Ja, just det. Där ska vi bekräfta. Ja, men det är ju pudens kärna att man forskar på eller undersöker om ens tes, eller hur man kan få sin tes att Ja. Finns det något bättre exempel på kär i hypotesen? Mm. Det är liksom det handlar om. Ja, nej, men det är ju... man undrar ju liksom hur tossig man ska vara för att bli... inte längre välkomnas till SVT. Jag tänkte på den debatten mellan Mustafa Panshiri och Alexander Pascalido. Då kommer vi in på Strandvägen och då säger Mustafa någonting i stil med att ja, men de bor inte där. Och då säger hon, nej, varför gör de inte det? Säger hon då. Mm. Och det är liksom så här, men jag bara kom att tänka på den när du sa att med segregation. Och det är ju liksom... Det är klart, släcker man ut vissa parametrar som att man tar inte hänsyn till att personer som kommer till Sverige oftast inte har en krona eller dinar på fickan. Mm. Om man tar bort det, liksom, att ja, men en svensk föds utan pengar och man kommer hit, ja, då undrar man ju varför ser det ut så här. Liksom. Ja, visst. Mm. Och tar man bort kulturen ur sammanhanget också. Ja, men Danderyd, det är ju lika segregerat. Där bor ju folk som är liksom, goda inkomster. Det är ju märkligt. Men, ja, det är ju de parametrarna som egentligen vi, eller jag tycker är mest intressanta. Ta ett väldigt konkret exempel. Hässelby, liksom, Villastad, Spångaområdet och sen så har du Järva, Rinkeby och så vidare. Det är ett stenkast emellan. Mm. Ingen härifrån kan överhuvudtaget nästan prata med någon härifrån. Alltså, de pratar helt olika språk, de förstår inte varandra. Det är segregation. Mm, ja. Men om vi bara liksom skruvar på rattarna tillräckligt mycket och liksom ställer in vår metod där när vi mäter, så kan vi nog komma fram till att men det är inte något. Det är väldigt integrerat. Det är väldigt nära. De har många olika bakgrunder. Det är märkligt. Men så är det. Vi får hoppas att Delmos läggs ner inom en snar framtid. Mm. Ja. Vi är tillbaka en man kort. Tyvärr så har Erik varit tvungen att lämna den här inspelningen på grund av familjeskäl. Vi hoppas alla att det som har inträffat slutar väl. Vi tror det också. Men han var tvungen att dra och jag är väldigt nervös här för min nya roll som programledare. Ni kanske kommer se någon svettdroppa i pannan och jag kommer skaka och prata osäkert. Kanske. Eller inte. Men det har gett oss lite tid att leta upp saker. Och det betyder att du Ludvig har något kul exempel här från någon rapport. Ja, innan pausen så diskuterade vi myndigheten Delegation mot segregation. Och jag tänkte bjuda publiken på en liten ordsallad som vi tackar den myndigheten för. Det här är alltså varför segregationen i Sverige ökar.
Jag citerar. Generellt lyfts två orsaksförklaringar till segregation fram. Strukturella orsaker som innefattar de möjligheter och de restriktioner som finns i samhället och som inte är valbara för individen, respektive individuella preferenser som innefattar de beteenden och val som människor gör. Strukturella och individuella orsaker samverkar med varandra, vilket gör att arbete behöver ske över flera olika typer av sektorer, organisationer, discipliner för att minska och motverka segregation eller utreda dess uppkomst. Det här är den förklaringsmodellen. Det var två olika där, eller två lite olika, eller? Ja. Det lät som de menar att det fanns två synsätt på det här, men att de samverkar. Ja, det är två stycken olika ben kan man säga. Ja, men du har ett tredje? Eller? Ja, jag har en alternativ förklaring. Massimport av mängder av människor som inte har någon som helst naturlig anknytning till Sverige. Som inte kan språket, som inte förstår vår kultur, som vars utbildning inte är relevant för svensk arbetsmarknad och som hamnar i ett permanent utanförskap. Mm. Så jag lämnar det upp till publiken att avgöra vilken av de här två förklaringsmodellerna som makes more sense. Ja, det finns ju ett bra akademiskt begrepp, eller akademiskt vet jag inte, men det finns ju ett bra begrepp, Ockhams rakkniv. Mm. Att man bör titta på den mest sannolika förklaringsmodellen till olika saker som uppstår. Och här är det ganska enkelt att gissa vilket som stämmer bäst. Mm. Om det är din teori eller om det är den här ordsalladen. Just det. Mm. Men Occam's Razor utgår ifrån att man faktiskt vill veta vad som är orsaken. Exakt. Mm. Exakt. Och vad var det här ur nu? Det här kommer ur Segregation i Sverige årsrapport 2021 om de socioekonomiska boendesegregationens utveckling. en liten ordsallad till. Ja, varför inte? Innefattar mycket. Redan i rubriken, ja. Spännande grejer. Jag läser det här så att ni slipper. Ja, just det. Precis. Det är en samhällsgärning vi gör. Ja, verkligen. Bra. Som sagt, hade Eriks familjerelaterade trubbel varit lite senare i tid så hade han kunnat sitta kvar här tills vi var färdiga. För vi börjar bli det. Just det, men vi kan ju fråga Ludvig, varför är du så insatt i just den här typen av rapporter? Det är omstrukturerat i partiet, va? Ja, alltså när jag blev invald först så satt jag i utrikesutskottet i ett par år och sedan så flyttades jag över till arbetsmarknad och där har jag hand om utgiftsområde 13 som är diskriminering och nyanlända invandrares etablering, tror jag titeln är. Och där faller den här myndigheten in och det är därför som jag helt enkelt har läst mig in på vad den håller på med. För man kan ju liksom inte rödpenna en anslagspost utan att läsa vad den innehåller först. Man måste ju ge dem röd penna betyder att stryka i budget. Ja, exakt. Just det. Så det är därför jag helt enkelt satte mig och plöjde igenom det här. Och det är, ja, det var spännande. Mm. Men jag är glad att det är över. Jag tycker det är verkligen bra att du är ett föredöme på det sättet att du verkligen sätter dig in i de områden som du bevakar. Min erfarenhet över åren är att inte riktigt alla riksdagsmän gör på det viset. Då vill jag tillägga att Dick har varit engagerad i Centerpartiet. Ja, jag menar det generellt. Ja. Det är helt viktigt, Dick. Mm. Det är extremt viktigt. Men nu blir det lite omvänt här, för det här kanske vi borde ha frågat egentligen i inledningen. Men det hände ju en sak i söndags där du var, jag ska inte säga huvudperson, det var det kanske inte. Men vi hade ju en presentation av nya talespersoner och andra ändringar som gjordes. Kan du berätta din roll där? Ja, partiet har ju tagit fram en ny laguppställning som ska vara i alla fall till valet, antar jag. Och där har jag... Det beror på hur du sköter. Ja, exakt. Det får vi se. Ansvar för migrationsfrågor. Eftersom vår partiordförande är talesperson så är jag ansvarig i riksdagen för de frågorna. Och tillika kommittéordförande i socialförsäkringsutskottet. Mm. Och för de där hemma, vad kopplingen här är, så är det så att migration hamnar under socialförsäkringsutskottet i budgetprocessen. Mm. Ja, och i utskottet. Utgiftsområde 8 är ju kopplat helt till. Så är det. Mm. Så är det. Och sen så många reformer bereds ju inom justitiedepartementet, så det är Morgan Johansson ofta som är uppe och försvarar dem. Men budgetdelen sköts i socialförsäkring. Mm. Så är det. Det var den utnämningen som jag fick. Men bara nyfiken, jag har suttit i socialförsäkringsutskottet i 4 år. Är du kommittéordförande för hela utskottet? Ja.
Så du har även trygghet vid sjukdom och olycksfall och allt det där? Ja, precis. Ja. Tekniskt sett så har jag ju ansvar för det. Mm. Men vi är också så att man ska ju delegera saker till de som kan bättre. Mm. Jag är betydligt bättre inläst på migrationsområdet än vad jag är på de övriga frågorna. Mm. Och vi har ju väldigt duktiga ledamöter, till exempel Julia Kronlid har ju jobbat med de här frågorna länge. Mm. Och är så bra inläst som man kan vara. Mm. Det finns ingen anledning för mig egentligen att peta i det. Nej. Utan det är migrationsdelen då som jag... Ja, det är ju utskottet från helvetet brukar jag säga. Just eftersom att det är så, det är så otroligt skilda. Även om allt hänger ihop i politiken. Mm. Det är allt ifrån ja, olika försäkringar för vid sjukdom och annat till då migration. Mm. Och det är absolut största utskottet avseende utgifter också. Mm. Ja, just det. Det är statens största. Sen är det ju också så att det är ju faktiskt regeringen själv som styr vilka politikområden som hamnar tillsammans mm. i ett utgiftsområde. Mm. Så det är ju inte hugget i sten att alltid kommer att... Man kan tycka att det är lite fördomsfullt att just migration hamnar ja. På socialförsäkringsutskottet. Ja, men faktiskt. Det. Faktiskt. Det, så är det. Det borde ju ligga på något annat ställe. Om man nu inte har den här synen att migranter ska tas om hand ekonomiskt. Mm. Absolut. Bidrags... Absolut. Det är lite samma varför integrationen ligger under arbetsmarknad. Kan man också mm. Räcker det då med att ha ett jobb? Eller mm. skulle det kunna finnas någon annanstans? Sen är det ju så att det måste vara någonstans och det blir ju inte perfekt. Ja, så är det. Inget blir perfekt. Det är 16 utskott eller i alla fall 15 plus. Plus nämnden. Ja. Mm. Bra. Nej, men bra. Ja, du är väl den viktigaste personen på migrationen efter partiledaren då? Ja. Så blir det väl kanske. Mm. Så blir det kanske. Men det, jag känner att det har varit nervöst. Alltså, det är ju ett stort ansvar. Mm. Och det här, alltså, jag känner att det är en viss tyngd på mina axlar nu. Mm. Jag hoppas att det kommer att gå bra. Och jag vill inte liksom göra mina väljare eller partikamrater besvikna efter det här året. Då. Jag hoppas att det kommer att... Jag tror rent förmågamässigt så tror jag jättemycket på dig. Men det är ju en vad ska vi säga, man hamnar lite i strålkastarljuset mer än kanske tidigare. Mm. För din del. Och det är det som kommer att vara förändringen. Men själva uppgifterna klarar du väl alldeles utmärkt, tror jag. Ja, jag hoppas det. Ja. Mm. Det låter så här. Ja, det tycker jag. Ja, det tycker jag. Ni har inte blivit faktagranskade på det här avsnittet än. Nej, det kommer en SOU om det. Okej, ja, men då tycker jag vi tackar lyssnare och tittare för att man har orkat hänga med oss. Den här gången var det nog inte så svårt jämfört med många andra gånger. Tackar så jättemycket för att du ville komma. Tack själva, det var en ära att vara här. Gött, då ska vi också passa på att önska trevlig helg. Trevlig helg. Hej. Hej då.